Att låna sig ur en lågkonjunktur fungerar om du kan betala bort dina lån när lågkonjunkturen är över. Statsskulden anges oftast i procent av BNP för att lättare kunna jämföras. Inom EU finns ett krav på att statsskulden inte får överstiga 60% av ett lands BNP. Finland har för tillfället en statsskuld på 53% av BNP. Vi ligger alltså under EUs kravnivå, vilket är positivt. Å andra sidan kan man ju fråga sig om det är riktigt sunt att låta länder ha en statsskuld på 60% av BNP. Det här avslöjar kanske hurdan syn länder haft på lån och låntagning. Vi har just nu en situation där bland annat Grekland har en statsskuld på 156,9% av BNP. Italien 127%, Portugal 123%, Irland 117%, Belgien 99,6%, Frankrike 90,2%. Alltså många länder inom EU ligger helt klart över den tillåtna nivån. Att helt kallt skära ner på alla utgifter är också problematiskt eftersom det här kan drabba det som från förr har det svårt i ett land. Det kan vara fattiga, studerande, ensamstående, sjuka människor som kanske då inte får understöd från staten, inte får vård, inte får de tjänster det egentligen borde få. Det här handlar alltså om ett enormt svårt problem och en snabb lösning finns inte. Också i Finland har man valt att fortsätta ta lån för att kunna finansiera olika stödåtgärder i samhället. Budgetförhandlingarna både i EU och i Finland är väldigt intressanta att följa med. Bland annat märker vi att i EU så har det börjat höras röster om att budgeten för EU måste skäras ner. Och det här kanske vittnar om att länderna inser att vi kan inte låna oss ur hur många finanskriser som helst. Samtidigt så ökar också arbetslösheten i många EU-länder. Och uppfattningen är den att vi behöver åtgärda arbetslösheten och få dessa människor ut på arbetsmarknaden igen så snabbt som möjligt. Då är frågan den att borde vi trots allt låna pengar och skapa arbetstillfällen eller ska vi spara oss igenom denna recession? Några lätta svar finns det tyvärr inte på den här frågan.